Ja, det har varit många roliga stunder när vi har planerat och spelat in blåsningarna. Och jag kan försäkra er att offren har nog ofta skrattat lika mycket som vi har skrattat åt dem. Till slut så hade jag tänkt bjuda på en liten kavalkad av just sådana spektakulära grejer som händer. Oväntade saker som inträffar vid inspelningar. Här ska ni få se.